I den här uppgiften så testar provkonstruktören om man känner till prioriteringsreglerna. Och prioriteringsreglerna säger att multiplikation och division ska man räkna före addition och subtraktion. Så därför blir då 17 minus 7 gånger 2. Då måste jag räkna ut det här 7 gånger 2 som är 14. Så här får jag 17 minus 14. Och 17 minus 14, det är 3. Så där ska det stå en 3.